här är en fantastiskt god kopp kaffe. Och allra godast är den för att jag vet att det här är fair trade, rättvisemärkt. Och det innebär att de som odlar och producerar kaffet får mesta möjliga ut för det arbete de gör. Så drick fair trade och ät fair trade du också. Jag fortsätter med det.